Jajamensan. Klockan ringer och det innebär att klockan är... Ja, klockan är inte. Men det är dags för inslaget. Kvart i två. Dansen. Tidigare i vår har vi här i Kvart i två dansen haft en stor Gert Längstrand-serie. Vi har bland annat dansat till låtar som Spela på Kazoo och Kukulu. Och vi har överrösts av brev från lyssnare som vill höra mer av denna gudabenådade textförfattare. Och därför ska vi idag dansa till en låt som vid en första genomlyssning kan framstå som grabbig och sexistisk, men som i själva verket snarare är socialrealistisk. Låten är gjord 1976. I texten myntas det välkända uttrycket kors i alla katakomber. Och orkestern som spelar heter Striplös. Annars mest kända för sångerna Till min kära och den här Älskar, älskar inte så säger du till mig. Ja. Striplös framför här Sexiga Rut. Sexiga Rut. En ovanligt vågad dansbandslåt. Jag kan närmare och närmare, kära folk. Här har vi allt under stora show här på Kivik. Vi har först och främst har vi benknäckare Jocke. Man är som knäcker ben som ingenting. Han kan inte knäcka sitt skenben så han kan inte uppträda ikväll. Och här har vi också fakiren Abdul, mera känd som Oskar Luma innan han fick sparken. Och här var sist men inte minst kvällens attraktion, Sexiga Rut, striptisdansös. Sexiga Rut med jättebomber, strippa var kväll på Kivis marknad. Sexiga Rut med jättebomber, vet vad hon vill och vad hon kan. Sexiga Rut med jättebomber, visa med glädje om behagen. Och kors i alla katakomber, Sexiga Rut vet vad hon kan. Varenda man. När fakiren just har lämnat scenen kommer ut och gör en blott entré. Och då vistas det bland publiken, det är sådant här som man vill se. Och klär av sig med en viss rutin och under tiden hör sig ljudet sing. Och när hon har kastat sista flaggen applåderas hon av sin publik. Sexiga Rut med jättebomber, strippar var kväll på Kiviks marknad. Sexiga Rut med jättebomber, vet vad hon vill och vad hon kan. Sexiga Rut med jättebomber, visa med glädje upp i hagen. Och kors i alla katakomber, Sexiga Rut vet vad hon kan. Ja, när och framför varenda man. Och när föreställningen är över och publiken lämnar kamarén, då går ut omkring på Kiviks marknad fast den kvällen redan blir sen. I en glänta står en gammal husvagn och där sitter redan hennes man. Det är han som är fakiren Abdul och som Rutas stora kärlek vann. Sexiga Rut med jättebomber, strippa var kväll på Kiviks marknad. Sexiga Rut med jättebomber, vet vad hon vill och vad hon kan. Sexiga Rut med jättebomber, visa med glädje upp i hagen. Och kors i alla katakomber, Sexiga Rut vet vad hon kan. Ja, när och framför varenda man, när och framför varenda man. Oj, oj, oj! Från skivan Valentino som sålde i över 100 000 exemplar, Striplös med Sexiga Rut.